Då ska jag bestämma hur stor längdskalan är. Och längdskala... Det är då sträckan på bilden. Bild delat med sträcka, verklighet. Problemet är att i det här fallet så har jag ju bara två stycken rektanglar. Så vad är det för någonting som är bilden och vad är verkligheten? Ja, det vet vi ju faktiskt inte. Så det finns två alternativ här på svar. Om vi anser att det här är vår bild och det här är vår verklighet. Så får vi längdskalan 4 delat med 2 och så sen förenklar vi den så långt vi kan. Både täljare och nämnare går att dela med 2. 4 delat med 2, det blir 2. Och 2 delat med 2, det är 1. Och då kan vi skriva det här som 2 till 1. Så då är längdskalan så här. Men om vi ser att det här är bilden och det där är verkligheten, så får vi 2 delat med 4. Och båda täljare och nämnare går återigen dela med 2. 2 delat med 2, det är 1. 4 delat med 2 det är 2. Så att då får vi längdskalan 1 till 2. Så svar här, det finns... Eh, det finns... Två alternativ. Beroende på vad som är bild och vad som är verklighet. Och vi har då 1 eh, till 2 Eller 2 till 1. Där har vi längdskalan.